Är en ny flyktingkris av 2015 års typ i antågande? Det är svårt att avgöra, men den migrationspolitiska konfliktnivån är just nu rekordhög. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Nyligen bröt Turkiets president Erdogan landets migrationspolitiska överenskommelse med EU och medverkar nu till en flyktingström mot Europas gränser. Varför bröts överenskommelsen? Vad blir konsekvenserna av en ny migrationsvåg? Och vad måste göras för att hantera situationen? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Om du vill att jag ska fortsätta göra videos av denna typ så är jag supertacksam om du stöttar mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Att göra videos av denna typ tar mellan 2 och 3 hela arbetsdagar varenda vecka, och det skulle inte vara långsiktigt möjligt utan ert fortsatt generösa ekonomiska stöd, så tack för det. Gillar du mina filmer så kan du se min nya engelskspråkiga kanal här ovanför, och prenumerera på min svenska kanal gör du med fördel här nedanför. Jag publicerar med sylvass precision nytt videomaterial varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om demokrati, demografi och destabilisering. Häng med! Tusentals migranter har de senaste dagarna drabbats samman med grekisk gränspolis som en konsekvens av att Turkiets president Erdogan öppnat gränserna mot Europa och aktivt uppmanat landets 4 miljoner flyktingar att ta sig över gränsen. Europa befinner sig nu i en situation där migrantflöden används som ett vapen i en större och mycket komplicerad geopolitisk konflikt. För att kunna förstå bakgrunden till de nu dramatiska sammandrabbningarna behövs en kort historisk genomgång av konfliktens utveckling och dess primära intressenter. År 2011 spred sig över stora delar av arabvärlden och Mellanöstern en serie protester som kom att kallas den arabiska våren. Anledningarna till protesterna var många, men en kombination av hög arbetslöshet, stagnanta diktaturer och en ung befolkning med plötslig tillgång till sociala medier skapade en situation där en närmast revolutionär anda kunde kanaliseras. Protesterna spred sig över stora delar av arabvärlden och nådde även till Syrien, där många opponerade sig mot Assad-familjen som haft makten i landet sedan 1971. När regimen attackerade demonstranterna utlöste man ett inbördeskrig. Statslösa kurdiska styrkor, som var svårt trängda av Turkiet, utnyttjade den destabiliserade konflikten till att själva ockupera ett stort område i norra Syrien. Kurderna slogs huvudsakligen för självstyre och blev Amerikas allierade i kampen mot ISIS, som även de utnyttjade det destabiliserade läget för att ockupera stora landområden i nordöstra Syrien. Ryssland har haft en strategisk allians med Syrien ända sedan Sovjettiden, både på grund av energipolitiska intressen och på grund av att den syriska Turtushamnen ger Ryssland tillträde till det strategiskt vitala Medelhavet. Ryssland är därför allierat med Assad-regimen. Även Iran stöttar Assad-regimen, både av religiösa skäl men även för att trycka tillbaka saudiska intressen i regionen. Ryskt attackflyg och iranska trupper decimerade snabbt Assad-motståndarna medan kurdiska och amerikanska trupper var upptagna med att slåss mot ISIS i nordöst. Samtidigt som Turkiet tagit emot stora mängder krigsflyktingar från Syrien har man även aktivt stöttat regimkritiska jihadister i landets nordvästra delar. Detta gör man eftersom man fruktat att kurdisk autonomi i Syrien skulle stötta kurdiska separatister i Turkiet genom upprättandet av en terrorkorridor mot den turkiska gränsen. På grund av detta attackerade Turkiet de kurdiska styrkorna så snart ISIS hade besegrats och USA hade dragit hem sina trupper, vilket ägde rum under slutet av 2019. Detta ledde till att kurderna istället allierade sig med Assad-regimen och Ryssland för att kunna försvara sig mot fler turkiska angrepp. Denna nya laguppställning föranledde den ryska attack som nyligen genomfördes mot den turkiska militärutposten i Idlib, där minst 33 turkiska soldater dödades.
Som en konsekvens av denna attack begärde Turkiet NATO-stöd mot de ryska angriparna, vilket på grund av sina katastrofala geopolitiska konsekvenser är strategiskt omöjligt. Som motdrag mot detta bröt den allt mer trängde Erdogan under förra veckan den flyktinguppgörelse man haft med EU, vilken stadgade att Turkiet mot betalning i form av 6 miljarder euro skulle hindra flyktingar från att ta sig in i EU. “Vi har nu öppnat porten”, lät president Erdogan hälsa under det att migranter och kravallpoliser drabbade samman vid den grekiska gränsen. Ryssland är den stormakt som vunnit de största strategiska segrarna i denna konflikt. Man har befäst sin allians med både Syrien och Iran, säkrat tillträde till Medelhavet och samtidigt destabiliserat både Turkiet och hela Europa. Genom att bidra till ett kaotiskt och storskaligt migrantflöde från Syrien till Schengenområdet under åren 2015 och 2016 cementerades djupgående sociala, ekonomiska och demokratiska konflikter i många europeiska länder. Storbritanniens utträde ur EU kan exempelvis betraktas som en indirekt konsekvens av den destabiliserande migrationssituationen. Det finns mycket som tyder på att den turkiska regimen aktivt nu bussar migranter till gränsen och uppmanar dem att lämna landet, vilket är ett realpolitiskt sätt att använda migration som ett vapen mot EU. Trycket är just nu störst vid Greklands nordöstra gränsövergång, där båda sidor utväxlar tårgasgranater och molotov-cocktails. Det är ännu oklart i vilken omfattning nya migrationsflöden kommer att nå in i Europa, men det är ställt utom allt tvivel att Europas stater nu kommer att förhålla sig helt annorlunda till migranterna än vad de gjorde för 5 år sedan. 2015 års humanitärt optimistiska slogans som Angela Merkels “Wir schaffen das” vi grejade och det brett använda “Refugees welcome” såldes in under humanitär flagg. Detta under föreställningen att ett stort flyktingmottagande i Europas oförberedda och oreformerade tjänsteekonomiska välfärdsstater skulle utgöra en inte bara lönsam affär, utan att det faktiskt dessutom utgjorde ett för välfärdsstaten direkt nödvändigt rekryteringsunderlag. Den nobelprisbelönade ekonomen Milton Friedman uttryckte redan under 1970-talet varför denna ekvation är ekonomiskt omöjlig. Because it is one thing to have free immigration to jobs, it is another thing to have free immigration to welfare. Det frihetliga argumentet är naturligtvis att reformera välfärdssystemen så att migranter inte utgör en skattebelastning och att samtidigt förbereda ordningsmakten på en friktionsfylld tid medan en ny fattig samhällsklass tillåts arbeta sig upp och komma in i samhället. Att däremot inte förbereda samhället alls i en av världens dyraste välfärdsstater och ändå tillämpa en extremt generös invandringspolitik är som att vrida på badrumskranen utan att ha installerat ett badkar. Inom kort står vattnet decimeterhögt i hela badrummet, grannarna ringer och klagar och hela fastigheten åsamkas dyrbara fuktskador. Att i denna situation komma dragande med arbetsmarknadspolitiska åtgärder för att staga upp situationen är ungefär som att försöka absorbera hela översvämningen med en Wettex-trasa. Det är sannolikt lättare att förstå denna situation som affärsman än som politiker eller opinionsbildare. Här är ett talande exempel direkt från näringslivet. När högtalartillverkaren Sonos i höstas tillkännagav att de på grund av uppgraderingsbehov inte längre skulle stötta sina äldre högtalarmodeller utbröt vilda protester. Över hela världen hade människor i god tro investerat tiotusentals kronor i högtalarsystem som plötsligt inte längre skulle gå att använda. Detta var ett vårdslöst och oansvarigt tilltag som missaktade företagets mest trogna kunder. Sonos pudlade, men varumärket hade redan tagit skada. En liknande typ av kundrelation existerar i ett högskattesamhälle mellan medborgare och stat. Folk accepterar att betala en väldigt stor del av sin inkomst i skatt med den underförstådda överenskommelsen att de i utbyte får samhällstjänster och produkter de efterfrågar och behöver. Man räknar med att ens gamla pappa ska bli väl omskött på ålderns höst. Man räknar med att ens barn ska få gå i en hyggligt bra skola. Man räknar med
att inte bli pissad i munnen på offentlig plats eftersom polisen ska ha koll på läget. Om de statsfinansiella prioriteringarna plötsligt läggs om utan att i demokratisk ordning och med transparent konsekvensanalys först erhålla ett tydligt demokratiskt mandat, så hamnar hela demokratin i samma situation som Sonos. Människor som under hela livet betalat in till ett system som plötsligt inte längre tänker stötta de produkter man har betalat för, blir med all rätta mycket arga, och hela den samhällskontraktuella relationen börjar ifrågasättas. Och jag inser också att alla de gamla människor som har jobbat hårt ett helt liv nu ska ställas emot alla de flyktingar som kommer och som då också tar i anspråk sjukvård och skolor och allt möjligt. Men det är nog på det viset att humanismen kräver faktiskt att man får göra avkall på sin välfärd då. Det demokratiska priset för denna ideologiska egenmäktighet är enormt, och en del av den destabilisering Ryssland arbetar för att uppnå. I paritet med att en allt större del av medelklassen börjar uppleva de konkreta sociala och ekonomiska konsekvenserna av den förda politiken har stödet för 2015 års migrationspolitik helt rasat samman, och både moderater och socialdemokrater har sjunkit ihop till skuggor av sina forna jag. Frihetsreformer kräver finess och tid. Att låsa upp och avreglera ekonomier och individer skapar välstånd, men om de inte förbereds och förankras i god tid sargas istället relationen till folket på ett sätt som är helt kontraproduktivt. Konsekvensen av Sveriges vårdslösa migrationspolitik påverkar nu i stort sett varenda del av samhället. Risken är överhängande att den pendel som egenmäktigt drog så väldigt långt ut åt ena sidan nu hotar att svänga tillbaka, och det med en sådan kraft att den på ett ögonblick swishar förbi den rimliga korrigeringspunkten och istället far långt ut på den auktoritära flanken. De migrationsflöden som för 5 år sedan möttes med att hela Sverige skramlade och sjöng kommer sannolikt denna gång att mötas med batonger och tystnad. Detta är den förda migrationspolitikens yttersta resultat. För vägen till helvetet är som bekant stensatt med goda föresatser. Erdogan kontrollerar i nuläget Europas migrationspolitik, vilket för Sveriges räkning innebär att de svenska mottagandevolymerna ytterst styrs av Turkiet. Detta är en ohållbar situation. Sverige behöver nu formulera en egen hållbar migrationspolitik som baseras på demokratiskt förankrad och väl genomlyst mottagandekapacitet. Frågor rörande hur många vårdplatser, skolplatser, bostäder och utbildningsplatser som behövs måste besvaras och balanseras mot medborgarnas övriga ekonomiska prioriteringar, behov och önskningar. Föreställningen att flyktinginvandringen skulle vara lönsam är död. Föreställningen att det är inhumant att räkna på migrationens kostnader är också död. Till och med föreställningen att man inte bör ställa grupp mot grupp är, om inte död så i alla fall pensionerad med råge, eftersom alla ekonomiska beslut innebär prioriteringar. I repeat, all other priorities are rescinded. Detta är bra och en nödvändig korrigering. För ekonomisk nykterhet och demokratisk förankring är just det fundament det fria samhället bygger på. Att medborgarna får veta vad saker kostar och i demokratiska val lägga sin röst på de prioriteringar som för dem verkar rimligast. Detta kan vara att staten ska hjälpa flyktingar, eller att staten ska bygga ut försvar och polis, eller att man rent av vill verka för en mindre stat, eller någonting helt annat. Men att inte beräkna, att inte göra konsekvensanalyser, att försåtligen framställa saker som lönsamma, som nödvändiga, som det enda humanitära valet, detta är däremot att springa de odemokratiska krafternas ärenden. För notan kommer alltid förr eller senare, och det är folket som får den i knät. And they'll hurt you if they think you blind. De politiker som hoppas slippa fatta besvärliga beslut under förvändningen att EU bör besluta om ett fördelningssystem väntar förgäves. Det existerar nämligen inget stöd för ett sådant system i Europa.
De europeiska nationerna har alla unika och olika förutsättningar för att ta emot och integrera flyktingar och vill fatta beslut om detta på lokalplanet. Den tidigare tillämpade asylrättsordningen är i praktiken redan förkastad som lösning och har på flera håll ersatts med olika typer av kvotsystem vilka svarar mot den lokala mottagandekapaciteten. En ny migrationsvåg är en allvarlig utmaning och det fordras pragmatism i högre grad än idealism för att nu stävja en direkt explosiv utveckling inom de europeiska demokratierna. Anföranden om att kvotsystem är inhumana måste ställas i relation till de reella konsekvenserna av den tidigare migrationspolitiken, vilken skapade incitament för livsfarliga resor över Medelhavet, i bästa fall med en slutdestination i en segregerad bidragsförort utan vägar in på vare sig arbetsmarknad eller i samhället i stort. För Sveriges del måste resurser i första hand allokeras för att hantera de redan anlända migranterna på ett sätt som på sikt kan möjliggöra för mer än bara ett fåtal av dem på allvar ska kunna integreras och komma in på den produktiva arbetsmarknaden. Både människoliv och de europeiska demokratierna hotas av destabiliseringsoperationerna. Det kan ånyo vara värt att tänka just som en affärsman. 1. Var transparent mot din kund och din medborgare. 2. Förevisa din produkt eller din vision ärligt och låt marknaden och demokratin avgöra vad som önskas och vad som fungerar. 3. För inte din kund eller dina medborgare bakom ljuset med dolda kostnader. Gör du fel, be om ursäkt och ersätt din kund. Och vill du bli framgångsrik? 4. Bedriv löpande utveckling av nya produkter med lyhördhet för kundens verkliga behov och önskningar. Tiden för optimistiska slogans är nämligen förbi. Tycker du att ekonomisk pragmatism är att föredra framför ideologiska förhoppningar? I så fall så tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera när du ändå är igång? Har du egna erfarenheter av gränskonflikterna eller migrationssituationen? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men håll dig till ämnet och var respektfull. Jag accepterar inte rasism, oartigheter eller personpåhopp i mitt kommentarsfält. Det är begripligt att många känner starkt för frågor som dessa, men för att kunna diskutera dem på ett konstruktivt sätt måste huvudet hållas kallt samtidigt som hjärtat hålls varmt. Jag heter Henrik Jönsson och tack för att du har lyssnat.